Sepp! Back to that. Ja, två skott i magen, vad ont gjort. Samma ställe. Träffar vi här och sen på nippen. Och jag bara säger, för fan vad det sved. Jag bara, åh! Ja, det är en hit av en super secret stash. Ja, jag vet inte fan, alltså, det blir svårt för er om ni gör ändligt med rewinds också. Ja, men det är faktiskt. Ja, men då så. Dubbla med tiden. Ja, lite brännmärkare. Det var bara lite. Ja, säkert. Rätt på fingret och på nippen. Två på samma ställe på morgonen. Ja, stackars Robin, han fick inte sätta upp sitt skydd.
inte. Det är väldigt gott ur sig. Nej, det är gulsäckan. Diskot kan de inte vara i det gult, så att säga. Dörren där. Ja. Och vänster. Ja. Lappen var där. Hoppa! Det går fort. Bang! Rätt. Nu måste vi fortsätta. Det är troppen, va? Det är troppen, va?
Jag fick också ut den. Så Robin är kvar någonstans. Robin är kvar någonstans. Träff. Träff. Har vi alla ute? Ja. Ah, jag trodde Robby var död. Nej, vi träffade på honom. Ja, nu vet ni vart du är i alla fall. Nu har jag ingen spräng. Nej. Då blir bara död. Om man är sig kvar, kan man skjuta framåt. Ja, jo, så är det ju. Men det är mot den, så han har ju... Ja, det är Robby vi pratar om också, han är ganska bra. Är du hemma? Ja, det är så. Nej. Vi kan skjuta det igen om det vill. Nej, gör vi inte det. Då kör vi. Jag tänkte att man skulle ta skölden för sista solsten, men jävlar vad tung den var. Jag måste vara nytta. Japp. Jävlar vad svårt det är att se. Vad är det från den här?
Knäpp. Det var inte precis vad man hade. Jag vet inte,
mörker. Ja, men det är det. Det är väldigt mörker. Mm. Jag kan ju krypa på golvet också. Combat draw. Ja. Ja, ni har vunnit. Vi alla är skjutna så. Ja, det är jävligt bra spelat.